Okay. Will ka ord kan ni fer kini patil sanulikhet? Om ni her ord at Kan Kani teng ka ord som ah, vi andander kang kwe po de setet men inte anvenda de ord at Kan Kani koma? Andra and vendor Andra and vendor <hesitation> om on the positives and man or that Hans on the negative and man risk so Hans or risk ja. om the positive but I mean Hans att klara Clara Om man vill vara positiv i sin, uh, optimistisk i sin uh, vardag så använder man vad det är chansen. För att klara kursen. Men om man är lite pessimistisk så använder man vad det är risken att jag kommer att klara kursen. Så det beror på vad man har man för inställning då. Okay? Men möjligheten är en, en, ett ord som man använder också oftast i anknytning till sannolikheten. Okay? Och kommer ni ihåg andelen? Hur räknar vi det igen? Hur räknar vi andelen igen? Kommer ni ihåg? Nämen. Det var inte så länge sedan vi har gått igenom den här. Det är delen av det hela. Hela tiden. Ni måste kunna förstå den att andelen är man dividerar delen och det hela. Okay, andelen skriver vi i tre olika sätt. kom ni ihåg? Jag har förklarat det förut också. Ja, hur, hur skriver vi? Vi har gått igenom alla dessa. Ah, men hur skriver vi? vi andelen skriver mig, vi genom decimal. I decimalform menade jag. Och vi skriver också i brockform. Brockform. Och vi skriver också genom att skriva i procentform. Okej. Okay. Ja. där på det där sättet. Nu ska vi titta på sannolikheten. Istället att vi skriver andelen, då skriver vi sannolikheten. Och beteckningen för sannolikheten är p. Då skriver man h i parentesen då. Det betyder sannolikheten av en händelse. Okay. Varför P kan man fråga därför på engelska heter det probability. Probability. Okay. Så har man använt äh, även i Sverige den beteckningen. Så istället att vi skriver äh, andelen. Vi skriver istället p och sen parentes h, alltså sannolikheten. Och då ändrar vi namnet dem men de är exakt samma. Delen blir... Gynnsam utfall, heter det. Okay. och det hela heter då alla möjliga utfall. Okay, men det är exakt samma. samma utfall är delen förut och alla möjliga utfall är hela förut. Och det är samma sak där också. Vi ska använda decimalform. Oftast är det i bråkform. Men det beror på frågan naturligtvis. Ja, och sannolikheten, den som är bra med sannolikheten är att vi har begränsningar. Begränsningar, sannolikheten av en händelse kan vara 0 eller större än noll. Och ett. Okay? mellan 0 och ett. Kan du stänga? V vem är det? Va vad händer? Okej, okay. det är det. Så om ni får eh, eh, en sannolikhet som är negativ, då är det fel direkt. Fattar ni? Om jag får, om jag får till exempel sannolikheten av en händelse är lika med negativ 0,1. Det är fel, därför att det börjar bara från 0 Okay. Om jag får sannolikheten av en händelse efter att jag har räknat så fick jag 1,02. Det är också fel. Är det med? Därför ja, vi behöver vi bara 1,00. Eller 100 Vi kan inte ha mer än 100 procent. Okay. Så det är fel om man säger vad är chansen att jag kommer att klara, att klara kursen. Ja, det är 200 procent. Då är det fel. Är ni med? Vi har bara mellan 0 procent till 100 procent. Eller 0 till 1,00 om det är decimal. Eller 0 om det är bråktal. Det är genom ett. Frågor hittills. Okej, okay. det här är definitionerna av, av sannolikheten, alltså viktiga eh, begrepp som ni måste kunna. Okay. Vi ska ge ett exempel nu, till exempel. Uh, att kasta den är en. sexy dig tanning okay harni tanning i i uh, serni tanning it is era tangkar tanning Nisamar uh, ah, nisamar Andras Prok, so visaryog, yan ang atyogs ka eh anvender google iska google tanning and tanning then hara and tanning okay we yak proter om sexy digus ne okay so the hara and sexy dig te kan bara ulika the fin three dig fierce dig na fierce dig kan and it ja, means ja, you are fierce dig that means ta okay och olika, är det 10 eller 12. Men vi pratar om sexy just nu. Okej, okay. nu alla fattar om tärning nu då. Vad är möjliga utfall? Vilka Så om vi ska kasta tärning, vilka möjliga utfall har vi? Ett. Till. Sex, jättebra. Okej. Okay. Så antingen vi får ett, två, tre, fyra, fem och sex så pratar vi om sex stycken. Möjliga utfall. Okej, okay. bra. Det här är vår, vad vi pratade om förut, som hela. Vad bra. Nah kali tita po, no grass frugor om data, pada sana no likita at yang for three, til example. Eight of six, yet te bro. Bar for them, dar for we have bora en tre dar Okay. Ba desa no at the air udda, udda udda um eh <coughs> uh i'll -huh. thing some dukane intedela metfo beti da asay er johana ah, 3 of 6 serni at the her at dlen as a tristician samer udda Men kom ihåg att om ni ska skriva den på eh, bråktal, vad behöver vi göra? Vi måste förenkla den. Så vi måste skriva den i enklaste form. Vad blir det då? Tre av sex blir... Kom igen. 0,5 eller en halv. Jättebra. Därför att vi kan förenkla den med 3. Med tre. Okay? Jättebra. But the liketan at the air, Hugre and Foam. Fear of six, yet the bro. Fear of six, Hugre, Sharif. Högre betyder att det är högre tre, fyra, fem, sex. Eller vad är det i enklaste form? Två kan... av tre, vi förenklar med. Vi, uh, vi förenklar med två. Okej, ja. Eller mindre, äh, lägre, lägre än. Lägre än fem. Nej, lägre än sex skulle jag skriva. Förlåt. Nej, det kan det inte vara. Fem av sex, jättebra. Nej, därför det är större lägre. Ah. Okay. Minst två. Ja, minst två. Vad det betyder. Johanna. Det betyder minst två. Va? Vad sa du, Joanna? Minst två betyder? Nej. Nej. Det startar från två. Yet Jättebra! jättebra. Minst två betyder två eller högre. Betyder det. Så när ni ser det här ordet minst, det startar från två. Så vi har fem av sex, eller fem sjättedelar. Okay. Högst fyra. Precis. Fyra eller lägre. Jättebra. då har vi Fyra delar eller två tredjedelar. Ala fatar. Ne fatar. Okay. Hm. Mm. Riskatitapo. Eh. Okay.

Okei, ja. Okei, me ska titta på kortlägg nu då. Hur många i... Uh, hur många kort finns i Eh uh, Okei, okay. 52. A. Uh. Uh, vi pratar om 52 bara. Inte med joker. Okay. Det är inte ofta vi använder joker i alla fall. Hur många färger? Va? Två färger. Okay. Ja, pre precis. Hur många figurer? Fyra figurer. Vilka är de? Vad bra. Vi har hjärtat. Spadar. Va? Johanna kunde du inte, kan inte det här. Oj oj oj. Clever, ja. Okej, okay. så so, hjärtar, ni vet vad den ser ut. Den här uh, ser ut så här. Och den här ser ut som diamant. Och den här ser ut som så, som blomma eller ja, som klöver. Som klöver. Som klöver i alla fall. Okej, okay. vi ska ta några exempel här nu. Då. Vi, skulle en, ett kort. vi skulle dra ett kort. Vad är sannolikheten att det är ett rött kort? Va? Vad är vår hela? Hur många stycken är vår hela eller alla möjliga utfall? 52. Okay. Ja. Men hur många röda är det? Det är hälften. Så det är 26 av 52 eller hälften. Alla fattar. Vad bra. Sana like hatan at the R and Fira. Fira of 22. Ba bro? Okay. Eh, Elikamad and Tretondelva. Fira dar, Fira dar. Okay. Ah, Sannolikheten att det är uh, minst, nej, högst menade jag. Fem. S är det minsta om man säger så. Högst, högst 5, nej. Vad sa vi om högst 5? Om vi pratar om högst 5. Precis 5 eller lägre. Ja. 20 av 52, jättebra. Om vi kan dividera det med 4, fyra, med fyra så har vi 5 av 13.

Ja precis. Så om vi tar med Fira, 4 har vi 7 av 13. Fattar ni nu hur det funkar. Vad bra. Okej. Okay. Och vi har också uh, sannolikheten. Med Uh, fler händelser. Okay. So vi, vi ska tänka, vi tänker på att vi ska uh, kasta en mint En krona. Två gånger. Vad bra. Så so vi har första gången och vi har andra gången. Första gången är det krona eller klave. Alla fattar? Ja, det här är första händelsen, att vi har kastat första gången. Okej. Okay. Och den andra det är krona igen och det är klave. Eller krona. Eller klave. Fattar ni? Mm. Sannolikheten att den krona är ju en halv. En halv. Hela tiden här en halv. Okej. Okay. Och det här sättet att skriva den här kallas vi för träddiagram. Så om ni har om ni har Uh, om ni tittar på sannolikheten med fler händelser, ni, det är nästan att ni måste använda 3 eh, diagram. Mm. Okej. Okay. Så. So, uh, den här... Uh, uh, frågorna här är ju till exempel, vad är det sannolikheten att jag får krona och sen krona igen? So, Tita po. Yes, ka. And then, then, na? Yag Tita po, Kruna. O, Kruna. Ano ma? O do, Skriver man. And halder first. O sen. Hal iyan. And hal iyan. Imelan dom. Ede multiplikahon. Okay. So, for we. And fiyerde del, LR 0.25, LR 25%. Also, at before direct also, at before direct krona, o saan krona iyan, e de bora 25%. Okay? Pwede sa nulikhetan at de uli ka, Så vi ska titta på... Vi ska titta på krona, klave, eller klave och krona, de är olika. Okej. Okay. Så. För att räkna den, vi har en halv. Multiplicera med en halv. Och sen adderar vi med En halv, and en halv. Also, du har två sannolikheter. Där är de första, den är andra. So, att man. So, man. vi en plus en fjärde del blir det en halv. Alla fatar. En fjärde plus en plus en area en halv. Ja, kom ihåg det. Och det är 50 Så det är lite högre. Det är högre att man får olika. Högre chans att man får olika. Det är lite lägre chans att man får lika. Kronor, kronor eller klave, klave. Det blir det bara 25 Oke okay. Ala fatar. The latest word are than har. The fatar ni ente hundred percent. kolom kan hita na ugra example ibu kan okay. sa bi kan okay. ta yeah. bi kan lesa two summons. Okej, okay, den här åttan har. Men kanske det är inte är så riktigt där. Vi we'll se You can inte hitta riktigt. Den här är det bättre. Nitton i alla fall. Okej okay. Vi tittar på den här frågan. Jag hoppas att ni får eh, ungefär Så. grepp på den, ungefär i alla fall. Ja, Niklas tar slumpmässigt en kula. Han lägger tillbaka den, blundar och tar upp en kula till. Så det finns två händelser, eller hur? Okej okay. So, sana likhit yan. Anet first ta. O, then Andra. Then Andra. Sir, at the fins, green o blue? The fins, green or the fins, blue? Green or blue? Green or blue? Patang eh. Och sen det ska vi nu ska vi titta på eh, saludlikheten här nu. Så har vi om det är grön, det är en fjärdedel. Och det här är tre fjärdedelar. Ja, ser ni att den är en hel? En fjärdedel på tre, tre fjärdedelar. Det är samma sak på hela den här nu. En fjärdedel. Tre fjärdedelar. Okay. Vi ska titta på. Den frågan vad är sannolikheten att det är lila först och sen lila igen. Aha, lila säger de. Det är lila. Jag trodde det var blå. Lila säger det. Ja. Så lila lila. Det betyder att vi följer. Den här. Vi följer lila och lila. Ja, Linda Lilja. Tre, tre fjärdedelar multiplicerar med tre fjärdedelar eller nio Okej okay. Och vi skulle ta benet där nu då. Sannolikheten att det första är lila och den andra är grön. Så vi följer lila och sen grön. Där. Så har vi tre fjärdedelar. Multiplicerar med en fjärdedel så har vi tre sextondelar. Mycket mindre. Mm. Har ni fått grepp på det nu? Hur det, hur det skulle se ut. Okej. Okay. Så för den här. För tills imorgon då. Så ni ska titta på. Sidan. Var är vi nu? År, nej, 19 är vi va? Ja, 274 till 283. 1 till 27. Uppgifter 1 till 27. Okej, okay. så det finns. Det finns inte så många uppgifter, det är bara 27 uppgifter. Mm? Nej, de är inte svåra faktiskt.